Nej, tyvärr. Jag har inte för bråttom. Han måste få nosa lite. Rör dig runt. Nu börjar han bli tveksam för han har hört ett markerat från dig. Så sakta, sakta rör dig runt bara. Nej, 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 nej. Nu är det för... Nej, bara, jag kan säga så här, det är inte där. Så tänker du om det är något du har gått förbi och inte sökt på? Nej, nej, men han måste få lukta lite nu. Jag kan ge dig tips. Där är rätt, ja, bra.